Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Batman The Video Game. Vi ska fortsätta där vi avslutade i förra avsnittet och ta oss an... Vad var det det var? In the Dark Knight. Kan det här vara Killer Moth kanske? Det är inte helt omöjligt. Den fjärde banan i alla fall, på den tredje akten. Story, let's go. Det är ganska säkert att det är Killer Moth. Det är Killer Moth. Drury Walker. Alltså Killer Moth, det är en väldigt speciell karaktär. Inte så hemskt intelligent om jag skulle vilja vara så. Är det en till... Ska det vara en tillflygarbana? Det tror jag inte. Åh oh, nej! Kom och ställ Gordon! Harley, hon glitchade ur. Jag tror inte att det är en flygarbana. Eller? Kan det vara det? Nej, vi kommer nog landa. Vi landade. Åh nej! Våran Batwing är trasig. Vi bygger ihop den. Okej. Okay. What? Jättemycket pengar. My god. Oh my god. Åh, jag hann. Okej, så kan man ta sig upp på den här, man tror. Där vill jag inte... Okej, nu händer någonting händer med spelet. Det buggar ut som tusan. Jag tror att jag tappade mer pengar än vad jag fick för att hoppa på det där viset. Ah, ja, sånt i livet. Man kan inte få allt här i världen. I och för sig lite korkat att göra sådär. Men jag vet inte riktigt varför spelet skulle bugga ur sådär. Det är faktiskt första gången spelet buggar ur på det där viset. Där har vi Killer Moth. Han kan som inte flyga, han som... Jag bara glider. Okej, kom igen då, fegis. Behöver ha en stark karaktär. Det har jag inte. Här behöver jag ha... Undrar om jag ska hitta Demolition Suit kanske någonstans här. Det känns ju lite så. Eller så är det bara att man kan göra det när man kör freeplay. Jag vet faktiskt inte. Men förhoppningsvis får jag reda på det. Jag vill ta mig in dit. Det fanns ingenting mer där. Nej. Nix pix. Så. Butt. Okej, du ska bara hoppa upp. Robin? Hoppa upp. Ska vi båda hänga där? Nej, jag hoppar över. Jag fick inte ta mig upp. Det var lite taskigt tycker jag. Lite taskigt. Oh my god, det gick inte ens i det. Det gick ju inte ens i det där. Herregud. Men här bak, här kan det finnas någonting. Eller? Nej, att de inte gömde lila kloster, det är katastrof. Det är rent orimligt. Fullständigt orimligt. Perfekt ställe att gömma en lila kloster på. Men fick jag det? Nej, inte ens en blå kloss. Ingenting där bak heller. Ja, sånt är livet. Vi ska ta sig upp. Vilket hjärta. Jag ger dig mitt hjärta. Nej men! Oh, en bil. En liten bil. Det är en massa civilister som är här också. Då springer det iväg. Vilken fegis. Kom hit. Nej, jag ska inte ta och aktivera Killer Moth än. Det är kanske bilen som ska köra sönder de här klossarna. Nej men lägg... Vilken fegis. Han ska hoppa på mig när jag står och bygger. Lägg av. Robin, alltså du måste... Robin, gör någonting. Jesus. Okej, vi kör på dem här. Nej. Kan man köra sönder de här? Nej, kan man inte göra. Vill jag åka hitåt? Jag kan ju åka på det här. Där händer ingenting. Finns det någon anledning till att jag... Nej. Finns ingen anledning att köra bilen dit. Hit kan jag omöjligt. Nej. Jag kan köra dit, men jag kan inte köra igenom. Nej, men alltså, bara... Håller på att skjuta. Va? What? Okay. Oh, jag fick pengar för det. Det var inte dumt. Jag tar tillbaka allt jag sa. Nej, inte allt. Nej, nu får det räcka. Nu får det räcka. Lägg av. Robin måste också visa att han kan göra någonting. Kom igen, Robin.
Bam! Kan jag ta mig upp där? Oj. Lite akrobatiska konster. Smäck. Slog Robin just på butt. Där var det en blå kloss. Eller blå peng menar. Alltså hur många ska komma? Gå inte ifrån mig. Kom hit. Han tänkte ta min bil. Vilken rackare. Jag tar mig inte in där. Jag måste förmodligen ta mind control av honom. Där vi har Riddler. Alltså hur många kommer här? Det kommer för många. Okej, okay, det kommer förmodligen komma massvis med busar här. Tills jag kommer närmare Killer Moth kanske. Där ska jag sprängas. Jag har inte... Alltså det känns verkligen som att jag borde få en demolition suit. Det är jättemycket saker som ska sprängas här. Vad är det här? En rockklubb? Åh nej. Det kommer bara mer och mer folk. Men det är lugnt. Butt han fixar det. Han vet hur man tar hand om de här busarna. Det är hans grej. Han har det på sin CV. Ger busar på... Nej! Försvann den där! Men kom igen! Oh, här har vi en platta. Eller? Nej. Jesus! Exakt. Stick iväg. Det här är ju inte en batplatta. Det är en fläkt. Först och sönder den här. Kan vi dra i den? Varför gör man sig för? Så. Om man går hitåt. Så kan man hitta... Ah! Skämtar du med mig? Varför tryckte jag inte på hoppknappen? Jag tryckte faktiskt på hoppknappen, men... uppenbarligen så... Jag har sagt det kanske inte så mycket under den här... Under det här spelet, men jag behöver verkligen ta och skaffa mig en ny handkontroll. För den här börjar bli riktigt, riktigt dålig. De här joystickarna, det är som joystickarna, de börjar liksom gå åt ett håll. Trots att jag inte rör mig så tror karaktären att den går åt något håll. Otroligt frustrerande och irriterande. Jag borde investera i en ny handkontroll. Jag har nog sagt, jag vet inte hur många gånger jag har sagt det, men... App, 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 app. Där är den ju. Stå kvar där. Jag trodde Robin skulle ta och skicka upp mig. Men det gjorde han inte. Här har vi ju demolition suit. Hur tar jag mig dit upp då? Ja, det gör jag genom stegen. Eller med stegen. Inte genom stegen. Med stegen. Men vad är det jag kan spränga då? Då går vi tillbaka. Här kan spränga. Åh! Definitivt att man skulle spränga här. Vad blir det här då? Någon form av pump? Jaha. Jaha. Den tar bort det där. Klet. Allt äckelpäckel. No way! Helt fantastiskt. Tre lila... Jag vill inte hoppa ner i smeten där. Men tre lila pengar, det är galet nice. Jag säger ja. Dit kan jag ta mig ner. Visst hade vi? Jo, här. Så. Det här måste då vara... Det måste vara ett minikit. Okej. Vart kan jag ta mig? Jag kan inte gå någonstans. Men vad var poängen då med att hoppa ner? Det är inte att jag får massa pengar heller. På riktigt. Det är galet. Helt orimligt. Vad var poängen då? Jag vill in där. Det får jag inte. Men här kan jag spränga. Jag ska inte spränga mig själv. Det känns dumt. Åh. Någonting att bygga kanske? Japp, japp, japp. Nu. Vad bygger vi här? En ugn. Nej, jo, det är en ugn. Okej, okay, vad är det vi ska baka? Det är en tårta. Det är en tårta där inne. What? Den växte till och med. På riktigt, var det ingenting i tårtan? Allt det där för ingenting. Skämtar du med mig?
Det är fullständigt orimligt. Fullständigt orimligt. Jag måste spränga den här bara. Alltså inte ens pengar, jag förstår inte. Alltså jag får ju pengar när jag smäller den. Men alltså varför får jag inte... Typ en blå kloss borde man kunna dölja eller gömma här nere, tycker jag. Eller? Ingenting. Eller, butt. Hoppa upp nu. Det är jättemärkligt. Varför gör de så för? I have no idea. Ingen aning. Ah, titta, en till bil. Nej. Yankadoodly-doo. Där är vi också. Varför ska jag ha två bilar för? I och för sig, om man kör två player, då kanske man vill ha varsin bil. Då ska man racea. Om det skulle vara en grej. Men man får ju framförallt pengar. Man får framförallt pengar. Men det är hyfsat bra sprutt i den här bilen. Hoppa. Ut, hoppa. Ta sprängen här också. Du körde bilen själv. Det är galet. Okej, vi går in här. Aha. Du, här finns det saker att göra. Sluta hålla på med skjutvapen. Det är fegt. Jag har ingen skjutvapen. Han hoppade och sköt. Vilken rackare. Håll på med massa akrobatiska konster. Jag jobbar på cirkus en gång. Det tror jag inte. Okej, en kvar. Det är ju massa civilister här. Så... Lägg av. Okej. Vi ska förstöra möblerna. Ja, men nu är det ju nästan 100%. Det är taget. Undrar om man ska använda den här dammsugargrejen. Eller Robins dammsugare och suga upp. Det ska man ju. Men vart ska vi hitta den då? Eller det kanske bara är en sån här free play grej. En sak för free play. Där uppe kan vi bygga flipper. Ah, titta! Man skulle förstöra flipperspelet. Då tar vi oss upp. Japp, japp, japp. Så. Vad ska vi ta och bygga här? Okej, vi kan bara spränga bara för sakens skull. Inte för att jag behövde. Men det var kul. Okej. Hej! Superhero! Här behöver vi ha Poison Ivy. Vi sänder dem där. Då får jag nästa grej. Nu kan jag ta mig över till den sidan. Nice. Och vi ska bygga ihop den där. Okej, delarna som ska vara till den där plattan är... Jag tror inte att de är här. De är säkert där uppe. Eller här. Arkadspel. Det är någon som verkligen håller på att fightas ordentligt. Det är förmodligen bakom den här dörren. Eller väggen. Här inne. Man har ju hur mycket som helst. Det är crazy. Bananas. Right, fixa den där. Då kan jag putta den här, va? Det kan jag göra. Vad är det här för någonting? Urspår. Brydde sig inte. All right. Där ska vi dra i en spök. Kan jag kasta på den här? Fick jag göra? Fick jag någonting för det? Nej, fick jag inte. Då kan jag kasta på de här också. Men jag kommer nog inte få någonting för det. Pengarna behöver jag inte nu. I do not need the money. The money. Ja, just det. Jag glömde bort att det är Robin som går på linan. Den är så akrobatisk av sig. Okej. Den här ska nog sprängas då. Så. Då har vi fått delarna här nere, antar jag. Åh, kolla här. Nej, det gick inte. Jag missade. Det är lugnt. Är det Killer Moth kanske som är där och håller på att skjuta? Nu ser man att det är faktiskt en platta där som är borta. Skulle det vara en vit platta där? Undrar om det är en glitch eller om det bara blev så. Så, dra den. Robin, dra andra spaken. Dra det här spakar du. Det var en hiss. Är det bara civilisterna som de håller på att fightas mot? Jag tycker de är ganska lugna bara för att det ska vara en massa busar här. Det här var en konstig vägg. Vad håller du på med? Okej. Ser ingenting. Wow! Vilken statyett.
Okej, då har vi byggt en högtalare. Ah, vi ska bygga en till högtalare. Vi ska ha lite musik. Oh! Kanske man ska göra såna här hopp, göra mönster. Man ska hoppa på olika plattor. I en så här färgsekvens. Det är inte helt omöjligt. Vi kan spränga den där, det ser jag alla. Och här kommer Killer Moth komma ut härifrån. Det kanske gör. Eller någonting annat. Vi kan inte spränga. Okej. Okay. Det är lugnt. Jag är inte bitter. Det är lugnt. Här fanns det ingenting att bygga någonting utav. Då struntar vi det. Få någonting för dem. Nix. Den här ska vi förstöra. Får du flytta på det? Där är diskokulan. Självklart. Det kommer vara en dance-off. Det kommer vara en dance-off. Nice. Jag kanske inte får spränga den här än. Det fick jag. Ah, titta. Nu fick Robin sin platta. Vilken platta är det här då? Vi ska bygga in... Okej. Okay. Akta Robin. Nej. Alltså, ibland vet man inte. Ah! Okej. Okay. Det var lugnt. Det var Robin som fick den. Så, ta den där. Men... Jag måste ta den där. Visst fanns det en sån här där nere också? Alltså... Nähä? Är det här ett skämt? Är detta ett kämt? Jag tar mig inte ner. Det jag visste. Det var bara att de var lite seg. Om jag tar... Den här. Är det här fel direkt? Det här är ju den. Kom igen, funka! Vilket hopp. Ah, ja, det funkar inte. Jag vet inte varför. Var det något som har buggat ur? Glitchat? Vi testar igen. Okej, okay, Robin. Ställ dig nu på den här. Nej, här vill jag inte. Då ställer vi oss här. Så. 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 Ah, där. Kom nu, Robin. Det är tur att han faktiskt är med på vad vi ska göra. Nu är det 4 kvar. Vi går på tid. Man måste vara snabb. Snabbare. Snabbare. Vi ska fylla hela dansgolvet. Nice. Vad är det där? Är det en dansrobot? Se att det är en dansrobot. Nej! Får jag styra den? Nej, det får jag inte. Okej. Okay. Nu, eftersom jag har stängt av musiken så... ser det lite konstigt ut. Ah, det är den här som Robin ska styra. No way. No way. Men det här, jag hade velat göra mer. Okej, jag ska förmodligen bara gå in i den här. Men vad ska Robin kunna styra där nere då? Så. Ah! Jag hade hoppats att man skulle få göra lite dance moves. Men icke sen icke. Hörni, kom hit. Lägg av. Smack, smack. En till platta till Robin. Vilken direkt ska han kunna få där då? Det vet vi inte. Jag känner mig ganska redo för att få fightas mot Killer Moth nu. Oh! En citizen in peril! Det är ganska många som jag inte har räddat. Här har vi då. Vad har vi här? Ingenting. Oh, kan man få köra den här? Den här... Den där ska man ju flytta. Ah, oh, man ska flytta på den. Men jag har ingen som är stark. Nedrans. Nedrans. Då kan man ta sig upp här. Men det behöver jag inte göra nu. Vill jag göra det? Nej. Då bygger vi ihop nu då. Ah! Magnet suit. Jag kan ta och spränga här bara.
Ah, Robin. Där var den blå. Där fanns en blå. I och för sig alldeles för sent. Skulle haft den tidigare. Okej. Okay. Robin ska klättra över där. Inte bränna den nu, butt. Vad du än gör. Om jag sätter ut den här. Oh my god. Batman. Jag tar mig inte ens upp. Alltså på riktigt. Jag tar mig inte ens upp. Jag gjorde det i och för sig. Men det var nära ögat. Okej, okay, Robin. Let's go. Otroligt frustrerande. Det är som att han glider lite grann ner för varje steg. Så man måste så här gå lite snett uppåt. För att bibehålla linjen. Robin, nu är det dags. Slå den rakt i huvudet. Här har vi en till så här pump. Pumpa på. Så. Okej. Okay. Done diddly do. Här ska vi ha butt. Så. Robin, nu får du akta på det. Lite less på att han ska stå så nära bomberna. Det är fullständigt onödigt. Där får jag ett minikit i alla fall. Det kan jag ta det? Jo, men det kan jag ta. Jag kan hoppa upp på avsatsen där. Fanns något spännande här? Nej, ingenting. Då struntar vi det. Så. Första minikitet. Allt är något. Lilla peng. Inte för att jag behöver den, men vet alla hur det är med... Nähä? Nej! Jag kan inte hoppa... Det här är jättekonstigt. Jag kan hoppa så här längs linan, men jag kan inte hoppa ifrån linan. Då måste jag ha någon som kan hoppa högt. Ah, ja, det var ju kast. Det var jättekast. Mycket, mycket märkligt. Kom då, butt. Jag litar mer på butt just nu. Eller jag är det. Det var det jag gör. Oh my god, nej. Du får komma upp själv. Fast här ska det sprängas, va? Robin. Så. Jag litar på butt. Nej. Jag litar på Robin. Nej. Vem litar jag på? Ingen. Inte ens mig själv. Så. Vad är det här för kanon? Det vet jag inte. Där uppe. Så. Nu fick jag det. Men vad ska det här bli? Vad ska vi skjuta? Ska vi skjuta iväg någonting? Nej, det är vattenkanon. Ah, för elden. Givetvis. Of course. Den elden som berövade mig livet flera gånger om. Så, då spränger här. Nej men! Jag lyckades ta alla med en smäll. Eller en bomb. Kom igen. Inte slå dem. Slå på dem som lever. Jesus. Vad har vi här då? Massa röda... Nej, men det... Jag måste ha heatsuit. Jag får inte bygga den där annars. Det var taskigt. Mycket, mycket taskigt. Frågan är nu om det ens är lönt... Vad har vi här? Om det ens är lönt att spränga den här. Det är det ju. Det är alltid lönt att spränga. Det tycker jag. Robin, håll dig borta. Kan jag få något kul? Titta! För en gångs skull så var det något intressant. Sluta skjuta mig. Jag hör att det är någonting mer här. I närheten. Det låter som att det är någonting. Det kan i och för sig vara längre upp kanske. Ja, hur som helst. Vi måste gå vidare. Vi har de pengarna vi behöver. Jag vill ju inte ta den där. Jag vill ju ta den.
Jag har ett hjärta kvar med bött. Åh, oh, hej. Fight and mood killer moth. Ska vi ta tända massa lampor då kanske? Ja. Vad är det här? Ah, gå och göm dig då. Fegis. What? Vilken smäll! Det var det fräckaste. Okej, okay, nu är han uppe. Ja, men då får han vara där. Två hjärtan har han tappat. Robin! Herregud. Det här är någon form av... motor. Turbin. Ska vi ge ström till den? Ska den ge massa ljus kanske? Jag är ju famla i mörkret här. Famlar runt i mörkret. Här kan vi gå in. Och vad hittar vi här? Här hittar vi... ja, men demolition suit. Jag har ju den. Varför ska jag ha den igen? Putta den dit. Så puttar vi den dit. Vad händer då? Då connectar de. Men den gav inte så mycket. Okej. Okay. Och här har vi... inga prylar. Kan du använda den här nu? Nej, det kan du inte göra. Du måste ha din andra direkt. Då ska vi ta sprängaren här. Så. Då kan Robin gå in där. Så kan han styra. Vad håller på att glida? All right, Robin. Jag såg att det var en blå kloss där. Då kör vi igång den här. Vad... ah, det är lampan där. Ganska stor lampa. Men... vad är det vi gör då? Varför händer ingenting för? Vad gör du, Robin? Vad håller han på med? Varför tändes inte lampan för? Är det någonting mer som ska göras? Den kan jag inte ta. Jag har ju inte... rätt grejer. Okej, okay, är det nu när han är där? Jag kan inte styra någonting. Det här var jättekonstigt. Varför kan jag inte styra någonting för? Det är bara blippar. Jag kan inte... aktivera någonting. Spelar ingen roll vilken knapp jag trycker på. Nu! Där! Så himla konstigt. Jag tryckte på alla knappar. Det är sjukt märkligt. Okej, okay, drar vi den. Nu. Nu får vi ström. Nu kommer det bli galen. Åh, titta vackert. Ljuset. Älskar det. Det var jättemärkligt varför inte knappen funkade. Återigen, det kan ju vara på grund av att kontrollen håller på att göra sitt. Eller egentligen har gjort sitt. Men. Det gjorde han den här. Den bara viker bort dem. Den viker bort det som ett blad. Så. Pang. Gå inte jämde. Vad massa delar som håller på att hoppa runt. Så, tar vi den där. Nu funkar det hur bra som helst på första försöket. Det är helt galet. Helt crazy. Ska vi ta och dra den här igen då kanske? Japp, det ska vi göra. Så, Robin, gör din grej. Gör din grej, Robin. Let's go. Nej, det är anti-killer moth spray. Där har vi Harley. Vart är åken då? I tornet kanske. Men det får vi nog ta i nästa del. Alltså nu är det efter nästa avsnitt. Nästa bana.
då är det dags att spela som skurkarna. Det kommer bli så sjukt nice. Gud, jag ser fram emot det. Jag ser väldigt, väldigt mycket fram emot det. Vad har vi mer då? Ingenting. Vi hoppar vidare. Let's go. Continue story. Nej, tack. Vi... Oh, titta. Det blir den här minikitten. Det blir förmodligen den här dansroboten. Eller det var inte riktigt en dansrobot. Jag hade hoppats på att det skulle vara en dansrobot. Men det var det inte. Det kanske kan dansa sen. Vad vet jag. Dancebot 2000. Exakt vad den heter. Nej, det var det inte. Hur som helst, vi ska ta och se vad nästa bana heter. Det är väl kanske någonting med Joker? Montro. To the top of the tower. Där har vi förmodligen Jokern. Och det kommer bli riktigt, riktigt nice. Så se till att inte missa det. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, jag som pappan. Hejdå!